Det gick fort Anton. Jag får se på ditt lilla stål. Ja. Vad tror du är 29? En gång till. Så får du vänta. Ja. För det var ju 28 dagar. Fanns inte den dagen? Det gnistrar riktigt bra. Ja, jag vet. Det var någon som hade fått en faktura. Så det fanns lite mer på bra. Det går inte, men bara finns inte. Hur är det här i skogen? Nej, det är bra. Vi saknar... Nej, vi saknar Öl, utsikt. Alltså, Danskläder. Det finns liksom en liten glänta där i skogen. Ja, stor sjö. Ja, och där är någon liten ny. Fan, det kan vara för någonting. Det är svårt att klaga. Fast den här, det var ju ett vindskydd, men eldstaden hos Fredrik och Helena. Det var ju liksom 3 meter från vattnet. Vi var ju glada på i nyårsafton att det var is. Hjalmar och Viktor. Anton, röken skulle lägga någon annanstans. Så länge man gör så här.